Hej på er, hej på er. Hej, Bosse Brundin här igen. Ja, nu hör du, är det inte så mycket kvar längre. Det är bara tre saker kvar. Men vad jag har tänkt är att jag har ju hittat en ung dam som är liksom expert på blogging här. Focky. Jag tror hon hade 350 000 som tittare där, va. Och jag menar, jag har ju varit skådespelare liksom hela mitt liv sedan jag var 15-16 år. Så jag är ju ingen expert på det här än, va. Och jag tänkte det skulle vara väldigt kul att få mera ungdomar med på det här som skulle kunna titta på det här, va. Så man skulle kunna få stöd. Men då tänkte jag, vem ska jag vända mig till här? För att liksom få råd om det här. Och då hörde jag det, att du hade ett inlägg den 23 november, och så skrev du om bloggtips. Och då tänkte jag, men här har vi ju riktigt expert på bloggtips, va. Men du får gärna fråga mig om skådespeleri, det går väldigt bra. Men just det, att ha någon som dig som kanske kan ge mig råd här. Hur kan jag komma in och hur kan man få mera ungdomar att titta på det här? Det skulle vara väldigt kul. Det är alltså www.foreveryoung.nu. Okej, okay. Ja. Det skulle vara kul att höra från dig, Focky. Det funkar jättebra för dig. Jag tänker, om jag kunde få så många tittare som skådis, då kanske jag skulle få jobb igen. Vem vet? Hej så länge! Tack för din hjälp. Jag ser fram emot den. Okej, Focky. Hej på dig!